Nej, puck, det är för sen igen. Det är Anton och den här. Hej, beklagar jag sen, men en riktigt god morgon. Det är fryktligt till dig. Och vi har en okej proposändning och det är ju flott. Vi ska ha dagens hundexpert. Och men vi kan ju gå lös på... god morgon. God morgon, Katrine. Du är i helt feil studio. Flott, gäster har vi fått ett nytt studio. Ja, jag kan ju börja dig, Heli. Han är tidigare... Eller han är tidigare statsminister, mannen din, han Sponheim. Kan jag han nu han är pensionist. Icke har han varit statsminister och icke heter han Sponheim. Du Katrine, du Carita. Du har ju gett ut sån kassett. Och det är flott det. Kassett. Så du ska ju synga en sån flott melodi för oss senare. För du är ju lagar lite mer sån som ja. Så ungdomen lika. Sån jakten på kärleken. Katrine, ja, varsågod. Men det är Carita. Senare. Carita. Ja. Du ska väl kanske ge ut en bok. Ja, har du läst den eller? Jag hoppas att det... Hun har gitt ut bok, hun. Hun har gitt ut bøker, hun. Og du har det, ja. Ja, ja det er flott, jeg. Tror jeg. Men det er vel en fryktelig tillegg, og vi har en proppfull sending, så jeg håper du henger med i 4 timer til. Og jeg tenkte, når du skal kastrere bikkja di, så er det hei. Jeg lurer på ikke du har gått ut feil, ja. Det er en fryktelig tillegg, ja. Nils? Hei der, Helge. Hvor er du? Ja, jeg kommer. Sending er i gang. Jeg gikk inn i feil studio. Det er stresset litt. Jeg kommer på vei. Ja. Hei. Her er jeg. Riktig god morgen. Der er du. Ja, vi skal dele denne flotte morgenkvisten sammen som alle. Vi har som alle en proppfull sending. Med både det ene og det andre, og for det tredje. Dagens frokostgjest er selveste Møkkelgeip, som jeg får se om det ikke blir litt dansing eller joik på oss litt senere. Og det er jo flott det. Ja, vi skal da...